Sofia heter jag och jag har världens bästa jobb som får vara chef över kulturskolan bland annat. Och innan jag blev chef så jobbade jag i många år som drillinstruktör och då hade jag ju bland annat, bland alla hundratals elever jag har haft, David som elev. Och sen blev du instruktör också. Och vad gör du numera? Numera så dansar jag i Göteborg på Balettakademin. Jag går dansutbildningen där. Och vad är drill då för något? Drill är, skulle jag säga, en konstform då man dansar med olika redskap. Oftast med en drillstav. Men man kan även drilla med flaggor. Och så kan man också drilla med band. Och även med pom-pops. Och sen så kan man också drilla med svärd, paraplyer, ljusstavar. Bara fantasin sätter gränser på vad man kan drilla med. Mm, precis så är det. Och det finns ju olika varianter av drill kan man säga. Det som många kanske tänker på när de hör ordet drill är marschdrill. Och det är ju då när man går paradklädd och drillar framför en orkester. En marscherande orkester. Men det finns också showdrill som påminner mycket om dans. Men man kan ha olika inslag. Och så finns det tävlingsdrill. Och det håller ju du på med lite. Ja, jag har börjat i ett tävlingsdrillslag nere i Alingsås. Hur började du drilla? Ja, det är ju väldigt länge sedan. Men så länge jag kan minnas så har jag velat drilla. När jag var jätteliten så älskade jag när vi gick och tittade på drillarna när de marscherade genom samhället och man såg hur de kastade sina drillstavar jättehögt upp i luften och det blixtrade om dem och sådär. Tyckte det var jättefint. Så pappa gjorde faktiskt en trädrillstav åt mig när jag var riktigt liten med gardinknoppar. Du då David, varför började du drilla? Ja, det var så att vi var på en sån skolföreställning, skolshow, när jag gick i lågstadiet. Och då var det första gången jag såg drill uppe på scenen. Och det tyckte jag var så himla häftigt. Så jag var bara tvungen att börja, kände jag då. Mm, precis. Och jag minns ju den dagen jätteväl. För att efter föreställningen så stod jag utanför i foajén och delade ut informationsbroschyrer och material. Och då kom det en liten 8-årig kille och kastade sig om halsen på mig och sa: Sofia, jag ska börja drilla! Minns du det? Ja, det var så det gick till. Så gick det till. Hur gammal ska man vara när man börjar drilla? Ja, eftersom att drilla kan vara lite komplicerat, men när man väl lär sig det så blir det mycket lättare. Men det är bra att börja när man är minst 6 år gammal. Men såklart så kan man ju börja efter det också. Man kan ju börja drilla när man är 50 om man känner för det. Precis, alla är välkomna. Du var inne på att det är lite komplicerat. Skulle du säga att drill är svårt? Inte svårt i sig, det beror på. Om man går på väldigt hög nivå så blir det ju svårt. Men det är ju klart, allt på en hög nivå är svårt. Men just när man börjar så kan det vara lite så här komplicerat och förstå direkt i början. Men när man väl har fått in det så, och liksom har lärt sig det, så blir det jättekul och det blir mycket lättare. Men hur är det med, hur är man själv eller är man i grupp? Hur är det när man drillar? Det är en bra fråga. Oftast så är man ju i grupp och drillar, men det beror lite på. Det beror också lite på de här olika stilarna av drill som jag var inne på förut. För du vet ju hur det är med tävlingsdrill. Ja, när man tävlar så kan man dels tävla i lag och då är man, beroende på vilka regler som finns, men oftast runt 6-8 personer i gruppen. Men man kan även tävla i duett, alltså 2-2. Eller så kan man drilla solo och vara själv ute på golvet. Och en lektion då, när man går på drill, hur lång är den? Det beror lite på vilken ålder man är i. För de allra yngsta så brukar vi ha
en lektion som är ungefär 40 minuter lång. Och sen blir den längre och längre ju äldre man blir. För de äldsta grupperna så brukar man kanske ha 1,5-2 timmar långt. Med en liten paus förstås. Man måste hinna andas också. Ja. Drillstavar då? För man lär ju inte ha en drillstav liggandes i farsten, tänker jag. Nej, alla har ju inte pappor som snickrar drillstavar åt en. Men det är så här att när man börjar drilla så får man låna stav av kulturskolan om man vill. Men om man kan så är det absolut roligast att äga sin egen stav. Den blir ganska personlig, eller vad säger du, David? Ja, jag har haft hur många som helst. Jag tror jag har gett namn till alla 7 drillstavar som jag har ägt. Hur mycket får man visa upp när man drillar då? Alltså uppvisningar är ju i mitt tycke, du håller säkert med mig om ja. Att det är det roligaste som finns. Så vi brukar försöka vara med på det mesta som kulturskolan anordnar. Så att, ja, det blir några stycken per termin i alla fall. Och sen kanske egna föreställningar också. Och enligt mig är ju där det absolut roligaste ja. Att få visa upp. Precis. Men Sofia, vad är det som du tycker är roligast med drill? Det är nog den svåraste frågan. Jag skulle säga allt. Allt är verkligen jätteroligt med drill. Jag håller med dig.